Och om jag ska utveckla begreppet försäljningsproduktion så tror jag att jag gör det bäst genom att börja i andra änden, det vill säga det som är direkt motsats till försäljningsproduktion. Och det är någonting jag kallar för irreguljärt försäljningsarbete, och det stöter jag på väldigt, väldigt ofta i min roll som konsult. Irreguljärt försäljningsarbete, det är ett säljarbete som är relativt stötvis. Det är ganska ojämnt, det är väldigt fluktuerande resultat och väldigt styrt av vilken dagsform som är i säljorganisationen eller tillfällig form. Det styrs av vilken energi som finns där, men det kan också styras av yttre faktorer. Till exempel under en kortare period så har vi mer förfrågningar utifrån och då går tempot och leveransen upp. Och det här är ett problem för företag. Det är väldigt, väldigt begränsande för företag att inte ha kontroll över sin försäljning. Man har inte kontroll över sina intäkter. Och i mina roller tidigare i styrelser och ledningsgrupper eller säljmanagement eller för den delen säljare, så vet jag vilka problem som uppstår när man har en ojämn leverans. Och därför då leder jag in då på istället försäljningsproduktion och tänket försäljningsproduktion som mer handlar om att man ser arbetet som en värdekedja. Och den här värdekedjan, det är egentligen en spegling av de säljprocesser som man har på företaget. Så produktionen speglar säljprocesserna och man ser det som en värdekedja där varje del är lika viktig för leveransen. Jag brukar göra en jämförelse, jag gillar ett program som heter Gold Rush som går på någon av kanalerna nu. Och utöver den barnsliga drömmen att hitta guld, så det jag tycker om är att det finns ett väldigt tydligt produktionstänk som jag till stor del faktiskt kan dra paralleller till försäljningsarbetet. Och det man gör där är att när säsongen, de jobbar säsongsvis och det gör man inte nödvändigtvis med försäljning utan det är en löpande verksamhet. Men det är fortfarande intressant därför att det de gör är att de har olika steg, väldigt tydliga steg i sin produktion. Det börjar med att man först ska hitta mark där man får bryta guld eller utvinna från. I nästa steg så bygger man upp ett läger och man har alla maskiner tar man dit och skapar hela de förutsättningar som behövs för verksamheten. Sen börjar själva produktionen i form av att man för bort tusentals ton med jord för att komma ner till nästa del av produktionen som är guldförande jord som sen ska tas till en anläggning och vaskas. Det här är en 8, 9, 10 olika steg, men de har full kontroll på varje enskilt steg. Vilket gör att de väldigt, väldigt tidigt kan åtgärda när man ser att man ligger efter den plan man har. Men man kan också se om man ligger före den plan man har, vilket gör att man kan gå efter en högre lönsamhet. Hela den här kontrollen är avgörande för om de lyckas eller inte. Och det finns liksom inte att de här företagen går direkt mot guldet, utan man följer slaviskt den produktionskedja som man har. Och det här är någonting som jag skulle rekommendera alla företag att göra. Att genom sina säljprocesser skapa sin säljproduktion och så håller man sig till den. Att man ser hela försäljningsarbetet som en försäljningsproduktion.